Okej. Du går rakt på stolen. Beslutsamt. Vet du vad? Ta den under. Ta den handen under bara så lätt. Så där ja. Var nära på att hjälpa den där. Men hon var stark. Nej, det är bara för att hon är blond. Då ska hon alltid springa fram och hjälpa till. Vem har vi framför oss? Isabelle Holmgren. Varsågod. Tack. Everyone about what he's doing. How we are eternal lies. Sometimes I think that it's better to never ask why. And where there is desire, there is gonna be a flame. And where there is a flame, someone's bound to get it burned. Just because it burns doesn't mean you're gonna die. You're gonna get up and try, and try and try. Isabelle, du har en jättefin röst. En jättefin röst. Och du har otroligt vackra ögon och otroligt bra face. Men din energi är så himla låg. Och i den här branschen så behövs så måste man ha sin egen dragkärra. Lite, men behöver inte vara en som har armbåge som Laila, utan man, liksom, utan man kan ju vara något mellanting. Liksom. Ja. Jag är ledsen för att du kommer försvinna där. Det kommer du göra tyvärr. Jag vet hur det går till. Och någon annan behöver den där guldbiljetten mer sig än oss tyvärr, säger hon Isabelle. Okej. Tack för att du kom. Tack. Ställer du dig? Jag fixar stolen.